Ja men hejsan god dagens. Det var ju väldigt vad det blev en massa SA70 avsnitt den här veckan då. Men det kanske inte går, det går ju knappast att undvika när det händer så mycket hela tiden. Det som är i USA nu och när jag spelar in det här så säger vi måndag 15 juli och nu drar ju då den här republikanska konventet, det drar ju igång då i USA. Och vad hade de gjort om det hade blivit så att deras presidentkandidat Donald Trump antingen hade legat på sjukhus väldigt svårt skadad, kanske aldrig mer hade kunnat bli människa, eller helt enkelt hade gått till historien, att han inte hade funnits längre. Ja, det är ju en högst berättigad fråga. För vad hade man gjort då? Vad hade man haft för någon att ställa upp med istället? Det är ju så att då hade de ju hamnat precis på samma problematiska plan som demokraterna har nu. Som ju skjuter i högan sky, som är fullständigt desperat och inte vet vad de ska göra. Ska de ha den här gamla bidén kvar eller ska de bokstavligen spola bidén? Det är väl inte så lätt att säga om det. Men jag vet faktiskt inte själv vad jag hade gjort om jag hade... Man måste ibland tänka sig in lite grann i de andras tankebanor och var de befinner sig. Vad hade man gjort om man hade varit en strateg för demokratiska partiet, socialdemokratiska partiet i USA? Ja, det är inte lätt att säga. De har ju 2 kandidater och jag menar så som det är upplagt och funkar så sitter ju inte någon där och har titeln vicepresident bara för syns skull. Det är den personen som är just det där hjärtslaget från att bli president. Blir den ordinarie presidenten inkapaciterad eller inte kan jobba eller någonting som händer. Det finns ju någonting som heter the 25th tillägget i den amerikanska konstitutionen som då talar om vad man kan göra och hur man ska bära sig åt för att om inte presidenten kan fullgöra sina skyldigheter, sitt jobb, då ska han efter konstens alla regler bytas ut. Och då är det den första i raden, det vill säga vicepresidenten, som ska in. Men alla som har följt amerikansk politik bara något lite grann, va? Ja du, vicepresidenten Kamelen Harris. Hur i hela friden har den människan ens kunnat passera en juridisk utbildning? För hon har ju då tydligen en... jag har inte riktigt blivit klok på det där. För därför de säger att de går 3 år i law school. I Sverige så går vi ju minst 5 år. Och är kanske mer kvalificerade. De kanske har en speciell inriktning på... sina brottsbalksbrott eller vad det kan vara. Men hon har tydligen 3 års juridisk utbildning och på det så har hon ju då blivit vald till Attorney General. Hon har också varit då åklagare och gjorde sig själv känd för att vara då en riktig tuffing som låste in en massa sån här narkotikamissbrukare. De åkte ju på stränga straff. Jag anser att lagen ska ju vara lika för alla. Om du är fattig eller rik, vem du än är, så ska det utdömas likadant för alla. Det har vi ju definitivt inte i USA, där du kan bli dömd på ett sätt i en stat och på ett annat sätt i en annan stat. Nationen United States of America, det är ju egentligen 50 olika länder om man vill vara lite hårfin så där och förklara det hela. Det är ungefär som de håller på att sträva efter här i Europa, att vi ska få United States of Europe och bevara med väl. Men det är ju alldeles uppenbart att det är det som den här anskrämliga EU under sina läskiga ledare, att det är vad de strävar efter. Just folks ointresse utav att ta del av vad det sitter för gökar i Europaparlamentet, ovalda av, de är inte valda av någon. Jo, men vi har ju EU-val, var det någon som sa nu. Ja, så skickar vi dit några stycken så det blir någon procent då utav de som är den totala kadern där borta. Vi har ingenting att säga till om och de tar över mer och mer och mer. Det är aldrig det som det var tänkt. Nej, nu kommer jag in på EU, det skulle jag inte göra. Utan jag ville faktiskt bara åskådliggöra den här skillnaden som är i USA. Att beroende på var du blir dömd, vilken stat du är i, så kan ju då
straffsatser och om du ens blir åtalad vara väldigt olika. Exempelvis en sån stat, jag kan väl ta det som ett exempel då, det här gäller ju i och för sig för många stater i USA, inte minst Kalifornien och andra, så är ju New York ett strålande exempel på hur man med demokraternas sätt att se på brottslighet och brottslingar lyckas förstöra en gång väl fungerande stad som ju har att ta hand om, försörja och se till att många medborgare har ett bra liv i. Det är ju fullständigt sammanfallet nu. Det var liknande en gång för många år sedan, slutet 70-talet, början på 80-talet. Då kom ju den makalöse Rudy Giuliani in och satte fart på det och visade att visst kan man om man vill. Men nu vill de någonting annat, så att medan affärerna de plundras dagligen och de lägger ner för det går inte att ha öppet längre. Mördare och banditer och rånare de springer fria. Man har ju då tagit bort det här eller ändrat det här, alltså borgenssystemet. Så att i princip så gör du ditt brott, tas in till polisstationen, stackars frustrerade polismän. De står där, de gör sitt jobb, fyller i sina papper, fyller i sin rapport. Boom, så är busen ute. Ja, det är väldigt mycket som det liknar i Sverige också, ska jag säga. Men förut så hade de ju det borgensystemet som såg till att de hölls borta från gatorna. Och det funkade ju bra. Funkar det bra efter socialdemokraters sida sett, då tar man bort det. Så att det har man gjort. Vad ska hända med gamla USA? Jag var inne lite grann på det här med att om Trump hade fallit där och då, så under den här rallyt där det sköts mot honom, och det finns ju nu en fantastisk bild. Den kommer också gå till världshistorien där man ser kulan vissla förbi. Och låt mig bara säga att det är, ja, alltså det finns inte att man kan ha en sån tur, en sån flax. Jag skojade och sa han kanske ska köpa en bingolott. Ja, det behöver han ju inte göra, för att han kan köpa hela bingolotteriet och ATG och B75 och allting vad det nu heter. Men tänk er så här. Trump står och pratar ut mot publiken. Då har han sin högra sida så. Och den här skytten, som jag tror faktiskt var en ganska bra skytt, eller väldigt bra skytt, med bra grejer och bra kikarsikte. Han är alltså och siktar in sig någonstans i det här området på Trumps högra sida. Och ska du göra ett huvudskott så ska det antingen vara direkt i nacken eller så ska det vara här just i öronregionen. För att det är faktiskt, det tror man inte, men det finns faktiskt andra skott i ansiktet, i huvudregionen, som du kan överleva. Det är otroligt men sant. Så att jag gissar, jag vet inte, men jag gissar med tanke på vad som hände sen, att han har siktat någonstans här på Trump. Då ska Trump visa någonting på den där stora tavlan som står som är på höger sida utav honom. Det är väl statistik om arbetslöshet och så vidare, eller immigration, eller det var någonting sånt han skulle visa. Så vad gör han? Ja, han vrider huvudet. Han vrider skallen till höger. I och med det, jag menar, skallen är bredare så än den är så. Och i och med att han vrider den, ja, då har alltså det blivit en liten skillnad på hur kulan kommer att gå. Hade han hållit huvudet så, då hade han blivit träffad och det hade varit över. Han vrider på den för att visa publiken vad som syns på den här stora anslagstavlan. Kulan visslar förbi och tar i örat. Jag menar, inte ens en konstskytt på det avståndet hade kunnat göra det bättre. Det är helt makalöst och kommer säkert att ge upphov till 1001 olika konspirationer. Ja, men så är det. Och i det här lilla avsnittet som jag tänkte spela för dig nu, och det är därför som jag har den här lilla inledningen, det är från Liberal Hive Mind. Han är bra, lite varierande ibland i kvaliteten, men nu gjorde han ett riktigt bra avsnitt som handlar just om det här med som handlar just om det som hände här med Trump. Och det var så bra med så bra innehåll så att jag har översatt och jag vill gärna visa det för dig. För det innehåller många bra tankar.
säger ju också att han vill inte vara någon konspirationist, men man kan inte låta bli att tänka på alla omständigheter. Det gör jag också. Men här har vi ju liksom allting på plats. Det bör inte vara svårutrett. Om nu FBI som står över Secret Service, det är det faktiskt så. Nu är det FBI som är inne och som ska göra hela bakgrundschecken och kontrollen av den här skytten. Crook heter han väl, Crooker. Då kommer de att syna honom i alla sömmar och få fram vad har han för omgivning, var kommer han ifrån. Det finns ju redan uppgifter om att det var en ensam varg som var och uppträdde märkligt redan på skoltiden. Det finns ju de som tror att det inte kan vara ensamma galningar. Ni vet om de här skolskjutningarna som brukar vara eller till exempel Ted Bundy som ju är ett extremexempel. Det finns massvis av sådana som är just ensamma galningar, mördare. De går helt för sig själva och gör sitt fula, elaka, hemska värv. Så det här med den ensamma gärningsmannen som många har väldigt svårt att ta till sig, den finns definitivt, och det finns hur många exempel som helst i kriminalhistorien att ösa på det. Kan det här vara en ensam gärningsman eller har han några bakom sig? Ja, det får vi se. Och jag hoppas att de sätter in sina allra bästa krafter nu på att utreda det här. Det måste de göra. De kan inte sidsteppa detta. En bit in i hans program här, Liberal High Mind, han säger aldrig sitt ordinarie namn och han visar sig inte i bild heller. Okej. Då tar han upp och berör vem som är chef för den där detaljen. Och det är ju en vaginalrekryterad dam då som ju har fått sin plats på politiska meriter. Att hon har varit på rätt plats i rätt tidpunkt när hon har smort upp sig med de demokratiska djuren som hon har jobbat tillsammans med. Hon har ju bland annat varit då ansvarig för Bidén när han var vicepresident, minsann. Jajamän. Det där fick det mig, och det var nog därför som jag bestämde mig för att jag ville visa det här avsnittet för dig. För det klack till i min skalle nämligen. Jag har ju ofta, och jag kommer inte sluta med det heller, jag har ju ofta kritiserat svenska SEK. Ja, vi säger inte SEPO inom branschen, utan det är SEK. Säkerhetsavdelningen är dess korrekta namn. Och inom SEK så finns det någonting som kallas för personskydd. Jag vet inte om de har döpt om det idag. Det kanske de har gjort. Kanske Woka inställningsbyrån. Jag vet inte. Men jag säger personskydd. Chef för den avdelningen var också en person som helt saknade kvalifikationer för att sitta där. En tidig vaginalrekryterad, och vi hade ju alla, och den personen, hon var ju känd för att vara en hopplös människa att ha i kåren eller som chef. En av dem som har varit med om att förstöra svensk polis. Och då tänkte ju många så här att ja, nu får väl hon kicken i alla fall nu när statsministern har fallit och det inte fanns ett livvaktsskydd, ett personskydd om honom, runt om honom. Nej, inte så fan heller. Hon blev väl, om jag minns rätt nu, så blev hon väl istället befordrad. En spark snett uppåt. Men att få ta sitt ansvar för ett totalt misslyckande, nej. Och det tror jag inte den här donnan i USA, chefen där för just det här skyddsavdelningen. Jag tror inte hon kommer få kicken heller. Men hon borde ha fått det. Och hon borde aldrig ha tillsats. Och som Candace Owen var ute och sa, det måste bli en skärpning nu. Vi kan inte ha för många kvinnor på de här väldigt viktiga posterna. Kvinnor passar inte för det jobbet. Och tittar ni noga här och tittar på andra avsnitt så kan ni ju se de där damerna som springer runt där och ska... Ja, de är faktiskt med presidentens personskydd och yrar runt som yra höns. Helt bortgjorda, överviktiga, och det är man knappast om man är väldigt vältränad, och man ser ju också hur de fumlar med sina vapen. En där kan ju inte ens hölstra sitt vapen ordentligt, man bara tar sig för pannan. Jag behöver inte säga så mycket, för Liberal High Mind, han gör det väldigt bra, men vi ska vara medvetna om att det finns alltså likheter mellan både dem och oss, igen och tyvärr. Och jag skulle ju bara säga det för att liksom toppa det då.
att hade Palme haft sitt personskydd, vare sig han ville det eller inte, ja då hade inte i alla fall jag haft anledningen, det hade inte funnits någon. Då hade inte min talbok i 12 avsnitt som nu går varje måndag, onsdag och fredag i en månads tid, ja då hade den inte skrivits eller behövt getts ut. Och alla stolliga knasklasare, de hade inte heller behövt att anstränga sig. Så att man ser hur lite som det faktiskt är som så små grejer som gör väldigt stora avtryck i lång tid. Nu ska Palme, nu ska Trump vara med på den här kongressen, convention. Och han förväntas väl nu vilken dag som helst. Det måste ju förmodligen bli när han ska hålla sitt tal då, om 1 eller 2 dagar, så ska han tillkännage sin vicepresidentkandidat. Och det är ju så klokt inom det partiet att de har ju, till skillnad från vi i Sverige då, de har ju en hel radda med duktiga kandidater. Det är ju svårt att välja. Den ena är ju faktiskt duktigare och mer kvalificerad än den andra. Det är faktiskt enastående. Det ska de vara tacksamma för. Men det verkar så klart att de kloka och smarta, de söker sig till republikanska partiet. Inte socialism och vänster-woke galenskap. Så vem blir det då som blir hans vicepresidentkandidat? Ja, jag gissar nog fel. Men en av mina favoriter, det är ju den här Ramaswamy heter han, va? Ramaswamy. Jösses. Jag skulle vilja se honom bli vicepresidentkandidat, eller bara av den anledningen. Tänk att få se honom i de debatter som det också alltid blir mellan de båda vicepresidentkandidaterna. Han, Vivek, mot kacklande Harris. Oj. Det kommer att bli golvsopning utav en sån debatt, det kan jag säga. Och det vore väldigt njutningsbart. För någon mera hopplös, värdelös vicepresident har ju USA nästan aldrig haft. Jag kommer inte på någon i alla fall. Jaha, bubbeli som vanligt från farbror Kalle. Nu tar jag och stänger igen brödluckan och sedan så tittar vi på det här avsnittet med Liberal High Mind. Och jag tror att du kommer att nicka igenkännande både 1 och 2 gånger. Så, here we go. Hej då! Hey guys, welcome to the Liberal Hive Mind, a channel solely focused on exposing the abundant hypocrisy of the left. Alright, so obviously you guys know exactly what we're talking about here. There's really only one appropriate topic of discussion. Yesterday, an attempt was made on Donald Trump's life. A full-on presidential assassination attempt. And now generally, with crimes, especially crimes caught on action, in the current internet media era that we live in, usually, things get clearer as time goes on. We gather more evidence, you have different camera angles, different video evidence shot from all the different angles, considering everybody has a high-quality digital camera in their pockets these days. So usually, you can get to the bottom of things quite quickly as all the information trickles. But this situation's a little bit different. The more information, the more video evidence specifically that is released, the more questions we have. Something isn't adding up with what transpired yesterday, and there's only 2 possible answers. Either complete and utter incompetence, a failure of epic proportion, or there's a massive dangerous conspiracy to uncover. Let's get into all of the oddities and try to have as honest of a conversation as possible. I'm not going to sit here and make any declarative statements or any big points without any facts, but we'll certainly analyze all the facts and ask all the right questions. We've got some stuff to get into, so let's roll the tape. Alright folks, so we saw what happened, and we've seen all the video evidence, I'm sure you have. Well, like I alluded in the intro, I got some serious questions. First off, we got this clip. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that's said, take a look at what happened. Now, based on reports, what you're seeing are 2 Secret Service members on top of a roof behind Donald Trump, aiming down scope at what seems to be a threat. The question is, what are they waiting for? What's taking so long? Why the hesitation? And most importantly, if they were looking down the scope at a terrorist sniper, why didn't they eliminate the threat? That is obvious question number 1. Obviously, there was some sort of failure. But it gets even worse after seeing this video. Because again, it raises more questions than it answers. First off, why the hesitation? Why didn't they do their job? And secondly, how the frick did this happen in the first place?
How? We're talking about the Secret Service here. We're talking about a former president and possibly the next president of the United States. He is supposed to have 24/7 full-on Secret Service security detail, and not just any detail, but the best in the business. You mean to tell me that the best in the business, coordinating with local law enforcement and probably other contracting groups, you mean to tell me that all of these highly trained, top of their industry professionals didn't even secure the perimeter? They didn't have buildings in the direct vicinity on lockdown? I mean, it is truly unbelievable. You know, the way this is looking to me, it seems unbelievable that Secret Service allowed this to happen, and that's where the question gets raised. Was this just an honest mistake, or was there a purpose behind the inaction? Was there a secret conspiracy transpiring? We can only speculate. Well, when speculating, generally you'll follow what makes the most sense. Well, honestly, like I just said, the Secret Service and police department inaction, the sheer level of incompetence seems almost unbelievable. Some of the eyewitness testimony, I mean, it's mind-blowing. And you know, that's a little bit... He's going down! And watch and listen to the rally, right? We couldn't see him, but we could hear him. So we walked up, and probably 5 to 7 minutes of Trump speaking. I'm estimating here. I have no idea, you know. But we noticed a guy crawling, bear crawling up the roof of the building beside us, 50 feet away from us. So we're standing there, you know, we're pointing at the guy crawling up the roof. And he had a gun, right? He had a rifle. A rifle. We could clearly see him with a rifle. Absolutely. We're pointing at him. The police are down there running around on the ground. We're like, hey, man, there's a guy on the roof with a rifle. And the police were like, huh, what? You know, like they didn't know what was going on. You know, we're like, hey, right here on the roof. We can see him from right here. We see him. You know, he's crawling. As Trump started, I noticed 2 officers that were looking for something or somebody. I was looking around myself and seeing a guy on top of one of the buildings go in between one building to the next, and went and told the officer that he was up there. And when I went back to my spot, I heard that people could still see the person from where they were standing. So I checked that out, and I went back to tell the officer that if he came over there, he could see them. And when I turned my back is when the shots started. We keep seeing eyewitnesses doing media interviews saying they were there for minutes trying to warn Secret Service that somebody was on the roof, and nothing was done. All the training, the protocols, how does that make sense? How was that building and that roof not secured? How were there not 3 Secret Service agents on that roof with weapons, making sure the perimeter is totally secure? It's unbelievable. It's almost as if the conspiratorial thought is a more believable story than just assuming incompetence. Whoops. You know, and it brings up little tidbits. It's funny how you forget things. I mean, I cover the news every single day. I've been doing it for years, but sometimes, I mean, stuff that was so important, talking points and things that we were covering in the past, it just kind of disappears from the memory bank. But now a lot of it is coming back. You know who I'm thinking about? Democrat Senator Benny Thompson. Let's not forget that Trump's Secret Service protection could have been removed under Benny Thompson's proposed legislation back in April, just a couple months ago. As Donald Trump was facing a possible verdict, Democrats in Congress were working to remove his Secret Service protection. They wanted him vulnerable. I'm just supposed to not link the two? Because that makes me a crazy conspiracy theorist? No. It's almost as if this is exactly what they wanted. I'm also thinking a whole lot about Joe Biden's recently sworn in director of U.S. Secret Service, Mrs. Kimberly A. Cheadle, and the fact that she has repeatedly refused to give Donald Trump full presidential Secret Service protection. Dan Bongino goes in on it. But President Trump is a former president running for re-election. You essentially have 2 incumbents running. Folks, he does not have a full presidential package right now. It is putting the man in danger. His threat level is apocalyptic and catastrophic. It is time right now for Kim Cheadle, the Secret Service director, to get her head out of her ass and do the right thing. I can tell you stories for days about her putting politics ahead of presidential protection. I am not being overly emotional because I've said it before. The Secret Service director is utterly unqualified right now to be doing what she's doing.
It is time for her first to get this thing solved. It's an emergency situation right now, and find out what happened. But she should step down immediately. Some of the things she has told people on that detail about security arrangements, clearly making political statements, she is completely unqualified. It is time for President Trump to have a full presidential package. What we saw was either a result of complete incompetence, or what we saw was a purposeful sabotaging of Trump's security detail, which created clear vulnerabilities and allowed an opportunity for a shooter to have a window on President Trump. It's hard to know exactly what happened, or again to make a declarative statement here, but obviously something makes no sense. How in the frick did the US Secret Service allow a domestic terrorist sniper to set up for not just 2 seconds on a parallel roof within a clear fatal distance without any intervention? How was nobody covering that building? How could this have possibly happened? Well, director Kimberly A. Cheadle has some big frickin' questions to answer, and I'm just hoping she'll do a better job in her response than she did with the accidentally deleted January 6 tapes, or rather text messages. She would know. The 28-year veteran was on the team that evacuated Vice President Dick Cheney on 9/11, and she served on then Vice President Biden's protective detail. He named her director in mid-2022. Amid a swirl of controversy over the agency deleting nearly all of its text messages from January 6th. The agency says that was due to a data migration. System migrations happen, but I think for a lot of Americans, it just doesn't pass the smell test, given the timing and the volume of messages deleted. Well, it's unfortunate that that would be the assumption that people would make. Our integrity is everything, and there was nothing nefarious attached to that. Their integrity has... Again, it's hard to say exactly what happened. I don't want to attribute malice. It could possibly just be incompetence, as we're now learning that Kimberly Cheadle was focused on DEI initiatives. To expand hiring, they're aiming to have 30% women recruits by 2030, and even allowed YouTube influencer Michelle Carre to train with agents. But I'm very conscious, as I sit in this chair now, of making sure that we need to attract diverse candidates and ensure that we are developing and giving opportunities to everybody in our workforce, and particularly women. More focused on ridiculous woke DEI programs than she wasn't doing her job, which of course is protecting the President of the United States and the former presidents. Absolutely shocking, confusing stuff. Independent investigations must be launched immediately. Every single question must be answered because none of this makes any frickin' sense at all. Anyways, that's pretty much what I got for you guys. Hopefully you enjoyed it. If you did, make sure to leave a like and possibly subscribe to the channel. Thanks for watching, and I'll see you on the next one.